Jag heter Isak Thalin och jag är före detta fotbollsspelare och fotbollstränare. Och nu har jag fått äran att besöka alla våra klubbar i OBOS Damansvenskan 2021. År 2020 spelade enligt uppgift de norska och svenska kungarna tärning om ön vi idag ska besöka. Hur det gick förtäljer dock inte historien. Ön är i alla fall Sveriges femte största och namnet kan ledas tillbaka ända till de gamla isländska sagorna. På ön huserar också ett fotbollslag som efter en rätt turbulent tid vid nyår nu består av mängder av landslagsstjärnor och också regerande svenska mästare. Så idag har vi alltså landat på Hisingen hos ett av seriens mest intressanta lag. BK Häcken. Då Kopparbergs Göteborgs starke man Peter Bronsman överraskande meddelade att klubben skulle läggas ner strax före nyår föll en turbulent månad innan det till slut blev klart att BK Häcken tar över de regerande svenska mästarnas plats i OBOS Damallsvenskan. Sportchef för detta bygge blev kanske något överraskande för honom själv, Martin Eriksson. Vi var redo på ett sätt, men på ett sätt så har vi också så här, de kraven vi vill och de omständigheter som var runt omkring, så är det klart att det blir en ännu större utmaning. Rent organisationsmässigt då, hur väl insatt var du i damfotboll? Vem tar de sportsliga besluten och liksom, hur nära arbetar du med Mats? Först och främst ganska dåligt, absolut. Det ska jag medge. Både gällande egentligen konkret kring spelare, även de flesta lagen liksom mer kanske på landslagsnivå, men om man ser liksom också att man är också då per automatik sämre insatt i marknaden, alltså det finns ju den svenska marknaden, det finns den internationella och lite hur liksom hela damfotbollsvärlden ser ut kopplat till herrfotbollen. Det finns ju en hel del likheter, men det finns också en hel del liksom skillnader. På Gothia Park Academy, eller GPA som personalen säger, är det full fart. I och med damernas intåg ska det inte bara byggas två helt nya konstgräsplaner utan också en kopia av det klubbhus som herrarna nu huserar i, där både damerna och flickakademin ska få ett nytt hem. Tanken med akademin då, eller liksom flicksidan, är det att också ha ett kontinuerligt flöde av egna spelare upp? Det kanske en ledande fråga, jo, såklart. Men det är klart att det är det, och det är klart att vi ser över nu. Nu blir det blir ett år liksom där man lite får utvärdera och se vart vi är, vad gör vi bra och vad kan vi ändra på. Sen får man väl också lite från vår sida också se generellt kanske på hur vi ligger till i Sverige och sen så lite internationellt och kanske ta lite influenser. Och sen har ju vi, i och med att det blir så bra, för det blir ju en akademichef också, så det blir ju kopplat både till pojk- och flicksidan på det sättet, och då ska ju är ju tanken att de liksom också ska fungera på samma sätt. Sen får man ju ha en ödmjukhet att det kommer ta lite längre tid för att vi inte är där och att vi liksom ser lite ut på lite annat sätt. Så att, men tanken är ju ändå liksom att driva mot. Det måste vara så roligt just nu. Är väldigt roligt. När man tänker visionärt så är det ju sjukt spännande. Sen är det ju liksom i det dagliga så kan man lite så här, drunkna i att innan man liksom, det gäller att få upp huvudet och liksom orka kika framåt. Julia Sigotti Olme slog på allvar igenom i Hammarby 2017 efter att ha fostrats i Bollstanäs SK i norra Stockholm. Hon sålde sommaren 2018 till dåvarande Kopparbergs Göteborg och var med att ta den klubbens första historiska SM-guld förra säsongen. Efter mängder av flicklandskamper har hon under de senaste åren också fått chansen i Peter Gerhardssons A-landslag. BK Häcken har ingen SM-guld, men stora delar av truppen är ju regerande mästare. Är det en press? Eller är det att ni vann? Tar det bort lite press? Eller? Nej, men det är klart att förra årets vinnare så klart man har press på sig. Men samtidigt har ju dåvarande Kopparberg, vi har varit i toppen i
två, tre år nu. Mm. Så ja, man vill ju aldrig vara sämre förut. Och det tror jag alla i laget känner. Och det är kul att pressa på sig också, såklart. Och allt förutom ett guld är underkänt, eller? Det är väl klart, som sagt, man vill inte vara sämre förra året. Och jag tror alla som spelar på den här nivån vill ju ta ett SM-guld. Mm. Det är väl inte något man ska himla med så. Hur viktigt blir Champions League? Gör det bra i den gruppen som ni är kvalificerade för? Ja, men det är klart att det är viktigt. Alltså, spela matcher ute i Europa är alltid bra för både klubben och spelarna som spelar. Så det är klart att det är också ett mål för säsongen att ta sig vidare och vara med där. Man börjar fotbollsmässigt då, men din roll ser lite likadan ut? Ja, det skulle jag väl säga. Trivs ju där i mitten och får vara offensiv och skapa saker. Så det är... Kul. Jag tycker att du får sällan cred för det, men ditt huvudspel är ju otroligt underskattat. Alltså trots din relativa, liksom inte storlek, men... Nej, men de flesta tror väl bara för att man är kort så kan man väl inte nicka. Och det är väl kul att man kan motbevisa det ibland. Så hörde jag ett rykte också, du får väl rätta mig om jag har fel här, att du vill spräcka ett ögonbryn och bli... Jag hörde att du inside info verkligen. Så är det. Nej, men det hade väl varit häftigt någon gång. Du känna på det? Ja, men få köra någon slängnick och... Och sen vakna upp blodig och... Ja, men exakt, gjort som i ett mål. Nej, men det är väl häftigt. Absolut. Alla är olika. Exakt. Hur många poäng blev det förra säsongen? För mig? Ja. Ingen aning. Det är inte så viktigt för dig? Nej, alltså så länge vi vinner matcher och någon gör mål och någon passar så... För det känns som att offensiva spelare brukar ha en tendens att ha stenkoll på hur många poäng man gör. Liksom. Men det känns inte som att det är så viktigt för dig. Liksom. Alltså, det är väl klart att det är kul att göra mål och kul att göra en målgörande pass. Men det är ju så många andra som är så offensiva och bra i vårt lag så någon kommer alltid göra det. Ska jag gå och byta om här och möta ett av BK Häckens nyförvärv, Lotta Ökvist, i en utmaning. Och hon tar era hörner numera. Mm. Är det brist på annat eller är det... Nej, man har ju en väldigt bra vänsterfot och kan skruva in dem, så det kommer bli tufft för det, tror jag. Lotta Ökvist har trots sin unga ålder redan samlat på sig mängder av erfarenheter. Efter att ha fått sitt genombrott i moderklubben Piteå flyttade hon till stjärnspäckade Orlando Pride innan hon vände hem till Sverige och Hammarby. Efter en imponerande första tid på Södermalm såldes hon till jätteklubben Manchester United. Och sedan i vintras tillhör hon BK Häcken där hon omgående tagit en plats till vänster i Mats Grens trebackslinje. Så står vi här med Lotta Ökvist. Jag har bytt om och vi ska köra en knorrutmaning. Du slår numera hörner i BK Häcken. Mm, med min vänsterfot. Det är din vänsterfot, ja, exakt. Reglerna är rätt enkla. Bakom kortlinjen. Bakom in, alltså? Ja, eller man får vara på kortlinjen. Tre från höger, tre från vänster. Så att Lotta inte liksom kan skylla på något i och med att hon är rätt vänsterfotad. Så kan vi säga. Ja. Jag tror inte att det blir 6-6. Då kör vi. Ja. Den är fin. Jag tror att jag testar en vänster utsida. Ja, gör det. Inga mål alltså. Det är inte helt oväntat 0-0 efter i paus. Då. Till vänster. Lotta ska få använda sin vänsterfot om hon vill. Kanske prövar höger utsida. Ja, det gick bra med vänster utsida så. Men hon är ändå närmast med stolpen. Så att det är 0-0, andra halvlek. Jag kände slung hela vägen. Den är fin. Vad i helvete? Alltså, vad är det där för stött som är? Kan avgöras nu. Allt gäller på den här. Nej, nej, nej! Ja! Vad fan! Ja!
Vinst 2-1. Grattis. Tre målen då, det får vi säga 25%. Det är helt okej. Ja, måste vi säga. Tillbaka från ett äventyr i England. Mm. Hur var det? Det var väldigt lärorikt. Sen var det ju som sagt lite tråkigt att corona kom mitt i allt och så också. Men jag har lärt mig otroligt mycket och mycket erfarenhet, så att, det är kul att vara tillbaka i Sverige. Det kanske är svårt att liksom sätta ord på. Du var ju där i, vad blev det? Ett och ett halvt år? Ja, ett och ett halvt. Hur stort är Manchester United liksom? Jag visste att det var en stor fotbollsklubb, men inte så stort. Det är... Ja. Och sen fotboll generellt i England och i Manchester som stad. Det är en kultur, man lever och andas fotboll. Mm. Så det var häftigt. Det förstår jag. Sen när det vändes hem då? Mm. Kopparbergs Göteborg? Ja. Jag skrev kontakt då såklart med Kopparberg Göteborg, så blev det BK Häcken, men det blev bara bättre tror jag. Vi har jättebra förutsättningar här, så det ska bli kul att dra igång. Saknades inte alternativ eller? Nej, jag snackar med några andra klubbar också, men det slutade mot Göteborg. Du ångrar inte nu med BK Häcken? Nej, det känns jättebra. Vi har ju sett hur bra förutsättningarna är. Rent fotbollsmässigt då, jag har ju sett dig nu i en lite ny roll. Kanske för dig också? Ja. Till vänster i en trebackslinje? Ja, men så är det ju. Jag vill spela mer alltså, rent ytterback eller offensiv med wingback. Mm. Men det var den platsen som behövde fyllas upp här. Och, ja, det är kul. Jag får ändå fylla med. Vi spelar rätt offensivt. Det får man se. Ja, så jag hänger på ibland. Mats Gren har ett förflutet som svensk landslagsman och många proffsår i framförallt Schweiz. Efter en gedigen karriär på herrsidan även i Sverige tog han inför 2020 över dåvarande Kopparbergs Göteborg. Första året slutade med SM-guld och nu är Gren på jakt efter det historiska andra guldet på två år med två olika klubbar. Det känns som det är rätt kul att vara Mats Gren just nu. Ja, jag klagar inte. Nej, jag trivs jättebra. Jag vet ju att det var ju lite rörigt. Det var lite rörigt om min person också då när det blev Häcken. För det skulle röstas här bland supportrarna och så då. Men det la sig ju ganska snabbt. Och det som jag tycker har varit roligt nu också, för jag bor mitt i stan så jag går ut ibland också, men det kommer faktiskt fram på gatan flera stycken Häckensupportrar liksom ska prata och tycker att fasiken var roligt att ni är där hos oss nu liksom och så här och liksom verkligen supporterlikt liksom verkligen tagit upp hela damlaget i klubben jäkligt bra. Rent sportsligt då, en del ut, en del in, men vi har ju pratat förut om det. Kan man spela Lotta Ökvist i en treback, då har man rätt bra spelare framför henne. Det kommer vara ett flödande BK Häcken. Ja, tittar man på liksom ofta som det brukar vara om ett lag spelar 3-5-2 så har man ju ofta wingbacks, har man ju ytterbackar, lärda ytterbackar. Vi har ju lärda forwards. Exakt. Så, och sen när vi har liksom en ytterback som Lotta är då, som spelar i en trebackslinje, så det är klart som sjutton att vi blir väldigt offensiva. Vi måste ju hitta balansen hela tiden, vi kan ju inte bara blåsa på framåt hela tiden liksom. Så det är ju en balansgång att hitta det här och sen kommer vi också under säsongen att titta lite grann på liksom att kunna hantera och spela en fyrbackslinje också i ett 4-3-3. Jag förstår ju att du är trött på de här frågorna, men bara kort, hur oroligt var det runt nyår? De två dagarna som jag kan säga att vi var i ett vakuum eller att vi inte hade någonting, då var ju jävligt ovisst och väldigt rörigt och stökigt. Och sen var det ju flera veckor efteråt, för vi fick ju reda på den 30, jag tror att jag säger rätt nu, 30 december då, att det kommer att gå vidare i alla fall. Efter två dagars tomrum. Så, men sen visste vi inte hur det kommer att se ut. Så då var det fortfarande oroligt bland tjejerna och självklart lite grann hos mig också. Men känslan var ju ändå, eftersom jag känner Peter sedan rätt många år tillbaka, att han siktar ju på någonting som kommer att bli bra för tjejerna. Mm. För det är ju hans... Han har ju byggt upp allt detta och han liksom skulle aldrig släppa det. Det var ju ändå känslan, men sen vet man ju inte vad som händer. Men en av de största hjärtat för tjejerna i alla fall ska vi träffa nu, Adde. Mm. vad är din bild av honom? Eller vem är det vi ska träffa? Ja, men det är precis som du säger. Det är stort engagemang och sen ska man ju säga också att
ja, tjejerna gör det ju otroligt bra med Adde. De har ju tagit upp honom i det här liksom. De har ju gjort att han är en del utav damlaget här liksom. Och ja, hans engagemang och hans glädje och irritation om vi någon gång skulle förlora är ju också fantastiskt att se liksom. Men han lever ju verkligen med i det. Det har ju skvallrats lite. Ja. Väldigt många spelare tycker ju väldigt mycket om dig. Har de det? Ja, så är, ja, det. Så är, ja, det. Jo, det vet jag. Jag är inte för att vara skritad, men det, jag brukar umgås med dem lite på fritiden och så ibland. Är det som liksom är det viktiga att heja på spelarna liksom? Nej, inte viktigt. Det viktigaste är att jag får vara med i ett sammanhang för att jag, eftersom att jag har ett funktionshinder, jag har det med autistiska, då är det viktigt att få vara med i ett sammanhang där man får vara en i mängden istället för att vara utanför samhället. För det är, annars är man på sin dagliga verksamhet, men nu får jag chansen att få vara med. Åka med i spelarbussen, få vara med och träffa press och känna mig gemensam. Och jag är ju inte, och sen att de uppskattar mig, det är bara en bonus. För det är känslan är att de gör det. Ja. Det måste ju vara kul. Ja. Du uppskattar dem? Ja. Ja. Hur var det att ta det här SM-guldet förra året? Det var häftigt. Jag fick känna på vulkanen tillsammans med Jennifer. Det var kul. Hur ser en dag när det är match här då, i BK Häcken ut för dig? Ja, nu, jag kommer hit en timme, en eller två timmar i förmatch. Och så väntar jag på, vad heter det, laguppställningar från båda lagen, så delar jag ut till pressen och går till medrummet. Och sen så efter matchen så går jag ner på plan och så hoppas jag kan få dela ut matchens pris också till matchmedia. Det gjorde jag förra året också, så det tror jag kommer få göra. Ja. Och sen så brukar jag hämta spelarna till media som är på pressläktaren. Okej. Okay. Fullt upp. Jajamän. Vi hinner se matchen. Jajamän. Och det bästa var att det är att jag får ta selfies med spelarna. Det är det så? Ja. Jag har selfie med både Caroline Seger och Nilla Fischer. Ja. Ja. Men vad ska de vara i landslaget? Nej. De är lite för gamla. Jag spelar mycket FIFA och jag gillar yngre spelare. Ja, ja. Har du massa såna här, många har ju det, att du måste göra samma sak en matchdag eller att du måste ha samma caps på dig eller du måste äta samma sak till frukost eller sådär. Inga såna här skrockgrejer? Nej, men jag måste låsa min dörr två gånger innan jag går hemifrån på matchdagarna. Alltså låsa, låsa upp och sen låsa igen? Ja. Okej. Okay. Mm, det gör jag varje match och det har gått bra hittills. Ja. Men jag kan säga som så här, jag är fortfarande obesegrad på hemmaplan om man nu räknar med Kopparberg och Göteborg. Ja. De har inte förlorat sen jag är med. Okej. Okay. Uh-huh. Och då är det låst och låst upp? Låst. Ja. Hur går det i Allsvenskan? Ja, det laget som åker ut det är Djurgården. Okej. Okay. Mm. Check. Ja, och på 11:e plats har vi Eskilstuna för de är inte så bra. Men det som vinner det är faktiskt BK Häcken. Jag tror guldet stannar i Göteborg. Mm. För att vi har fått in Johanna Kaneryd och hon är ungefär som Sveriges Mohamed Salah. Har ni sett henne spela? Det går jum. Det är riktigt bra. De vill inte ha henne i Rosengård. Nej, de är lite knepiga där nere. Så ni försvarar guldet? Ja. Ingen snack? Nej. Vilka blir tuffaste konkurrenten? Ja, det hade varit kul att säga Kristianstad, men det tror jag inte. Men det blir där Rosengård igen. Det blir en duell. Mm. Det är klart att det är en del som fortfarande inte riktigt är på plats. Det blir ju så när man byter klubb hux flux. Men bara ett par månader in känns det som att BK Häcken har kommit otroligt långt. Och med tanke på de förutsättningar som finns här i och runt den här klubben så skulle ju inte jag bli förvånad om Mats Grens gäng blir ännu svårare att slå i år. Så att ja, lycka till övriga konkurrenter. Nu kommer vi dra till Växjö, så att vi ses där. I nästa avsnitt av Road to Obos Damallsvenskan. Jag är teammanager, biträdande sportchef.
materialare tillsammans med min andra materialare och målare. Så är det bara att ni var dåliga på att göra mål? Liksom. Jag tycker att det här med Evelina är ju väldigt spännande. Så jag tror att hon kan hjälpa oss i det offensiva och skapa avslutsmöjligheter. Hur svårt har det varit att lära sig svenska? Ja, men det tar ju en stund såklart. Svenskar liksom så här, vill gärna följa alla regler och så. Både Vittsjö och Kristianstad, där smäller det lite extra. Nej, men fy fan! Men liksom, vad ska jag göra? Jag ska börja sådär för! Jag ska börja dra den i ramen!